Ruskekamp och nu ligger de 1 och 2. Titta Åberg tagits upp till den tredje plats. Elin Jonsson 4. Och Josefin Gabriel 5. Och sen har vi bekymmer då till Lina som får backa och börja om igen. Och då ska vi se, ja han hade, hände någonting där, det var någonting som hände. Ja, vi kände så fort ner där och då får Sofie ett antal meter till Gunbo. Och så vi ser Kik Åberg upp på en andra plats. Jag har lite bekymmer, jag förstår varför. Han har stannat av. En liten startincident om startsmännen som kickar tappar de där metrarna på nu igen. Nu måste hon jobba ordentligt. Nu ska vi se vad som Frifors väljer, som Frifors kommer välja. Ja, hon gjorde nog helt rätt där. Hon packar de där metrarna. Hon går ner och tar allt annat utskott. Hon går ut därifrån och nu blir det tufft alltså. Landets duktigaste förare. Nu är det en tag till Frifors. Även för Frifors. Yeah.